Storytime. Den här berättelsen som jag nu ska berätta för er är egentligen inte något särskilt speciellt jämfört med hur det var vardagligen för mig i mitt aktiva missbruk. Men det jag ska berätta nu, det handlar om en helg när jag åkte härifrån, det vill säga ifrån Karlstad, till min pappa som bodde då och bor än i Stockholm. Så var jag där över helgen. Jag skulle ta tåget ifrån Karlstad, det vill säga det är en 3 timmars, 2,5 ungefär med tåg härifrån till Stockholm. Tåget skulle gå härifrån 10:15 och Systembolaget öppnade 10:00. Jag stod och hängde på dörren till Systembolaget och gick in så fort de öppnade dörren. Gick in och köpte på mig, alltså brände alla mina pengar på alkohol. Och satt och hällde i mig all den här alkoholen på vägen till Stockholm. Så det vill säga, jag var full när jag kom fram. Ganska ordentligt också. Och sen så var jag ju mer eller mindre stupfull egentligen hela den helgen. Jag liksom söp hela dagarna, började dricka direkt jag vaknade och festa hela kvällen med folk, med kompisar som också hade åkt till Stockholm den helgen. Och sen så tappade jag bort dem lördag natt. Det vill säga, jag gick runt och söp för mig själv på Stockholms gator och bara träffade på random folk och söp med dem och sådär. Och så kom jag hem till pappa sent på natten. Jag vet inte vad klockan var, runt 4 någonting kanske. Och hade med mig vin in på rummet. Jag somnade med öppen vinflaska, så jag vaknade upp och det var vin i hela sängen. Och så fick jag bråttom till pendeltåget. Det tar en halvtimme med pendeltåget från pappa in till centralstationen. Och då tog jag pappas sista vin, hällde upp 2 stycken såna 50 centiliter PET-flaskor. Det var liksom, ja, var klockan egentligen? Det var liksom tidigt på morgonen den där med. Och på de här 30 minuterna från där pappa bor in till centralstationen så hällde jag i mig båda de här 50 centiliter flaskorna. Det vill säga, jag drack 1 liter vin på vägen till centralstationen. Och när jag kom fram till centralstationen, då var det 10 minuter kvar tills tåget till Karlstad skulle gå. Så jag sprang till den nära, det är någon bar som finns där på centralstationen. Sprang dit allt vad jag kunde liksom. Och när jag kom fram till baren där så sa jag till han att jag vill ha den största ölen ni har. Så jag beställde den största ölen de hade och svepte den ölen. Och sen sprang till tåget och kom in på tåget på de här 10 minuterna som var från att jag kom fram till centralstationen. Och sen när tåget började rulla, det var så nära att de sålde alkohol på det här tåget. Så jag gick och köpte en rödvinsflaska, tror jag. Hällde i mig den. Sen gick jag dit igen och köpte en till rödvinsflaska, hällde i mig den. Jag tror det fanns någon öl där också som jag köpte och drack upp. Och när jag kom hem därifrån sen, alltså när jag kom hem till Karlstad, det första jag då gjorde, eller till och med kanske på vägen till Karlstad, så ringde jag en kompis som brukar ha alkohol stashat hemma. För det var ju en söndag liksom, Systembolaget var stängt och allting. Så då kom han hem till mig direkt jag hade kommit hem själv. Så kom han hit med mer alkohol och så bara söp jag mer och mer och mer. Och de kompisarna som hade åkt till Stockholm, det här är också sjukt, det måste jag bara nämna också, det är också sjukt. De här kompisarna som hade åkt till Stockholm samtidigt som mig, som jag var där och festade med, jag hade inte pratat med dem alls på söndag. Jag hade inte pratat med dem, alltså, som lördag kväll. Jag vet inte ens vad vi hade pratat om för att jag var så pass packad. Hur som helst, när jag kom fram till centralstationen och skulle dra hem till Karlstad, av en helt random, alltså helt slump, bara träffade jag dem på centralstationen under de här 10 minuterna. Jag såg dem där på centralstationen när jag sprang till, vad heter det, till baren och bara, ej, jag ska hem nu, jag ska hem till Karlstad nu, ja. Så då blev det, de hade inte tänkt att åka hem, men då blev det att de också fixade biljett, så de tog sig hem senare på natten. Sen på natten. Så de kom hit hem till mig mitt i natten också sen på söndagen, och så fortsatte vi supa och sen så bara, ja, gick det vidare. Och som sagt, det här var egentligen inte någon större skillnad egentligen emot hur min vanliga vardag såg ut.
i mitt aktiva missbruk. Den enda skillnaden som gör att det här blev någon form av någon speciell historia är för att det inte var här, utan det var att resa till Stockholm och tillbaks. Men annars var det egentligen så vansinnigt det var hela tiden. Jag var full dygnet runt. Och ja, hände helt sjuka saker hela tiden. Så där var min lilla story. Som en törstig, besatt alkoholist utav alkohol. Det var, jag var helt besatt. Och ja, då kan det se ut så här. Så, ja. Hoppas allt är bra med er. Ta hand om er allihop. Och må bäst.